andarna. Och sen kan ni lägga tillbaka formen i den här vaggan som är den här, så att säga, form stödkappan. Och följaktligen så har den exakt samma form som stenen har. Nu ska ni göra avgjutningen. Nu ska ni göra, så att säga, den som ska sitta i era terrarier sedan. Då måste ni lägga på ett släppmedel. Köp vaselin och blanda upp det med lappnafta. Det är bara de två grejerna som funkar. Det har jag lärt mig på... Jag gick och gjorde avgjutningar till... vad heter det här? Ja, de hade hittat en massa skelettdelar och järnspjutspetsar och grejer som jag gjorde avgjutningar av till det här museet. Den, ni penslar på det i formen, noggrant överallt, och då sedan är det klart att sätta igång och göra själva avgjutningen. Vilken blandning ska det vara på vaselin och lacknafta? Tills det blir lagom penselbart. Jag skulle vilja säga 20% viktdela. Ungefär räcker med vaselin så att det blir någorlunda. Ni får liksom köra runt det ganska länge. Det här, nu ska jag lära er hur ni patinerar i formen. Därför att formen är ju nu ett negativ. Och allt som sticker upp i formen, det är ju sprickor. När ni har gjort avgjutningar. Och de sprickorna och de formgrejerna som sticker upp, det tar ni en vanlig tvättsvamp. Fukta den lite lätt. Doppa den i, så att säga, vad vi såg förut här. Där. Oxidgrönt. Umbra brun och sidsvart. Det gör ni en blandning av. Och mest brunt faktiskt. Lite av det gröna. Då får ni, så att säga, patina. Om ni bara tar oxidsvart, då ser det ut, då är det svart helt enkelt. Och det finns inga svarta former i stenar. Det är inte naturligt. Så kan det gå. Sen penslar ni på. Drar över det här, över alla de här formerna som sticker upp i avgjutningen, och ni får alltså en svart eller mörkare anstrykning just där. Det här som jag säger nu, det tar 3 minuter att göra. Ni jobbar ganska aggressivt och det spelar ingen roll, men tappa för guds skull inte ner någonting utav det här pigmentet i formen, för det går aldrig att tvätta på. Utan då får ni den här svarta på stenen som ni gjort av. Och det ser förjärtligt ut. Det här är vad ni använder. Sika Top Seal 107 heter det. Och det är 20 kilo i den här påsen. Och det är 5 liter utav Sika Top. Man använder det här för att injicera när man har gjort komplicerade sprängningar. Och ni vet, oj, här börjar det läcka in vatten ifrån man kör en tunnel under havet eller någonting. Då injicerar man det här och det trycks in i sprickorna. Det är oerhört starkt. Och det här är också vattentätt. 3-4 lager så kan ni göra en bäckfåra i frigoliten och den är vattentätt. Om ni gör det rätt. Den kan färgsättas. Då använder jag alltid jordfärger, alltså oxider till exempel, umbra, gult. Det finns alla möjliga röda färger. De är inte giftiga. Undvik grönt och koboltblått. Det är inte bra. Det avger ganska mycket gifter. Det andra kan ni be på mackan och det funkar perfekt. Här håller jag nu på att pensla in det första lagret tejp, eller heter tejp i kvarvärlden, Sika Top Silva. Blanda den så att den blir som tjock filmjölk ungefär. Den får inte rinna,
Och den ska inte vara så tjock så att den inte får att pensla in. Och det finns inget landningsrecept här, jag har inte skrivit upp det. Blanda noggrant överallt, låt det torka över natt. Blanda och lägg på 2, 3, kanske 4 lager. Och i det här fallet har jag lagt in lite gasbinda eller någon annan väv i kanten som stabiliserar och kan inte knäcka den här. Den blir då ganska stark. Det här tar kanske en timme att göra själva lagret, men det tar ett dygn under perfekta torkningsförhållanden. För det här ska vi torka innan vi lägger nästa lager. Alltså 3-4 dagar. Jobbar man med 10 formar så går det lika fort som en form. Det är torktiden som är den som tar tid. Va? Men tid har vi ju gått på. Var det där? Jo, det var lacken. Om det är någon som är intresserad så har jag en liten portion lack färdigblandad här. Lack kan man nämligen också använda för att lägga på olika ytor, olika naturytor så att säga. Torv eller sand eller vad man nu använder, eller jord kanske. Mycket effektivt. Och tix använder man för att göra den tixotrop. För att sätta till i lacken så att ni kan få den som en, ni kan göra en snöboll av den här. Ni blir alltså som lera nästan. Amerikanerna, jag har varit i Tucson i Arizona och lärt mig en hel del sådana här avgörningsteknik. Va? Där använder man epoxy. Epoxylera kallas det. Och där skulpterar man nästan alla formationer utav just epoxylera. Fruktansvärt dyrt, men effektivt. Så kan det gå till. Där håller jag på i verkstaden och som sagt gör provbitar. När ni är ute och gör en avgjutning på en bergvägg, gör då en liten avgjutning på en bit vid sidan av. För den lilla biten, den kan ni använda sedan för att göra prover. Färgprover, styrkeprover och så vidare. Och det är bättre att göra ett misstag i den här lilla biten än att göra ett misstag på en stor sak. Ett knep som är bra att känna till. Det här, som ni ser nu va? Hej och hopp! Det här är cementavgjutningen. Exakt så som berget ser ut. Det här är patinan som ligger, titta här, överallt i varenda liten fördjupning så har det gjutit fast patina, pulvret, i cementen. Det sitter där för evigt. Vad som händer sedan va, det är att den här åldras va, den åldras med ska vi säga, med charm. Så jag har såna här avgjutningar i trädgården som är rinner vatten igenom. Och de är betydligt snyggare idag än vad det var när jag lade dit dem. De alltså åldras med schack, kan man säga. Det kan bli fällningar i den, men det tycker jag inte spelar speciellt mycket roll. Och formen, ja, den kan ju använda 100 gånger eller hur länge ni vill. Jag visar lite bilder på ett fullständigt misslyckat akvarieinredning här, men det spelar kanske ingen roll. Som ni ser, rätt belysning på den här, det är ju en bergvägg, eller hur? Och fördelen med den här också, det är att ni kan dela den här. Dela den, inte i mitten kanske, men dela den i en tredjedel, rakt igenom så här. Ta ett laserpass, och så tar ni en slägga. Ja! En cementklinga och sågar den rakt över sig. Och sen tar ni den vänsterbiten och flyttar över på högersidan i terrariet. Och högerbiten till vänster. Ja, därför att ni ska ju ändå ha en rak sida emot den gavelsidan. Och följaktligen så har ni 2 stycken fina framsidor som går ner i en spricka och bildar den här, så att säga, lite intressanta miljön. Här gör jag bara halva formen, för jag ska bara använda en bit av den. Tyvärr blev det här inte speciellt bra. Och det här är inloppet till filtret i akvariet, därför att bakom den här inredningen
Där sitter filter och pumpar och slangar och hela den här tekniska biten som ska finnas, men inte synas. Och det här är alltså en filtermodul kan man säga.